uppgift 6 om en liter. Vi vet att en kubikdecimeter är lika med en liter. Och en kubikcentimeter är en milliliter. Okej? De två kan vi använda. Då har vi 25 kubikdecimeter. Exakt samma som 25 liter. B. 5 kubikmeter är samma som att skriva 5 multiplicerat med 1 meter, multiplicerat med 1 meter, multiplicerat med 1 meter. Då har vi 5 som är 10 decimeter, multiplicerat med 10 decimeter, multiplicerat med 10 decimeter. Varför måste jag omvandla den till decimeter? Därför att 1 kubikdecimeter är 1 liter. Så det, jag måste ha kubikdecimeter. Så får jag 5 multiplicerat med 10, det är 50. Gånger 10 till 500. Gånger 10, det blir 5000 kubikdecimeter som motsvarar 5000 liter. Då har vi C. 400 centiliter motsvarar centimeter där hundradel, så har du en liter motsvarar 100 centiliter. Så är en centiliter är en hundradel liter. Så den här motsvarar 400 multiplicerat med en centiliter. Och 400 multiplicerat med en centiliter motsvarar en hundradel liter. Då har vi 4 liter.